Ja, välkomna till operation resesort nummer 4. Vi går vidare. Ja, det kom nick. Jag hoppas jag har läst. Jag ska försöka speeda igenom det så fort det bara går eftersom idag är det längsta flygmässigt. Det längsta uppdraget vi har i den här kampanjen så att vi ska lägga så lite som möjligt. Så jag hoppas alla har läst noga. Men man kan säga i stort att vädret är ganska dåligt. Det har varit lite stormar. Det är lite mer vind och ända upp till 30 knop. Och vinden gör ju också att det kan blåsa upp lite damm där det inte regnar då. Så att det är väl vädret i stort. Vi tar nästa. Men vi är ju nära att inleda fas 2 i den här kampanjen. Så att marinstyrkorna har ju påbörjat operation för att skapa 2 stycken brohuvuden för att sen möjliggöra styrketillväxt runt Haifa och Beirut. Vi tar nästa. Idag kommer ju då, förutom vårt egen operation, finnas då amerikanskt marinflyg som genomför attack mot fientliga förband i runt Beirut och Haifa för att förbereda inför landstigningen där. Och sen så har vi ju då en kapp från amerikanska flygvapnet F-15 Caesar då flottan är upptaget med att eskortera oss in i djupare in operationsområdet. Vi tar nästa. Och uppdraget i stort går ut på att vi ska attackera fiendens möjlighet att tillverka biologiska och kemiska stridsmedel. Till vårt stöd för att göra genomförande detta så har vi strategiskt bombflyg i form av Flight Dump, en B-52 som genomför förbekämpning av YAS, närliggande flygbas och närliggande SA-2 som vi har pejlat in med god precision på grund av Elint. Och sen så har vi också brittiskt flyg som stöder om våran infiltrationslinje då det är betydligt lägre terräng där från Waypoint 3 där samtliga kommer passera. Där kommer vi ha skydd av en bergskedja i nordlig riktning som kommer kunna täcka oss mot fientliga radarstationer. Men vi kommer gå i ordningen Viper följt av Colt, sen Dodge och sist Hornet då. Och alla samlas vid Waypoint 1. Vi tar nästa. IP är helt följande så ni ser att våra målområden ligger relativt nära varandra geografiskt. Och Hornet går ju mot en petroleum- och kraftstation och Colt kommer gå mot själva anläggningen och Viper kommer gå mot flygbasen och SA-2 så att vi får bort dem ur spelplanen så att vi inte blir nedskjutna med en gång så fort vi kommer in. Vi tar nästa. Oj. Sorry. Dodge då har i detta uppdrag uppgiften att eskortera så att de ska anslutna till Strike Back senast vid Waypoint 1. Och då har till uppgift att hålla samma höjd som Strike Back, det vill säga max 2000 fot radarhöjd. För att vi ska försöka undgå upptäckt så långt det går. Och attacken mot flygbasen innan oss då från B-52. Han ska ju försöka vara en vilseledningsoperation också så att de inte riktigt vet vart vi ska slå till. Men så fort man får av STRIL då uppgiften att gå mot något fientligt flyg då har man då rätten att bryta maxhöjden. Och det gäller samtliga, inte bara de som genomför CAP, men de har ju den primära uppgiften att lösa ut den biten. Och till sin förfogande så har man ju liknande beväpning som tidigare. Vi tar nästa. Colt flyger ju då ihop med övriga just till Waypoint 3. Där börjar våra flyglinjer brytas av lite fram till IP som är fyran. Och som sagt tidigare så angriper Colt den anläggningen för förädling och tillverkning och anrikning av biologiska och kemiska stridsmedel från Waypoint 1
till 8 eller då målpunkt 1 till 4. Och urnästlar med övriga via waypoint 9. Och som sagt, 2000 fot gäller för samtliga. Till sitt förfogande så har ni 4 stycken MK4 Air, så där har ni en valmöjlighet hur ni vill göra. Om ni vill gå lågt och fälla med bromsskärm, eller om ni vill göra en liten pop-up och göra ett litet dykanfall, men det bestämmer ni själva inom flighten. Vi tar nästa. Så här ser hans spaningsbild ut. Det är ju själva förädlingsanläggningen vid Waypoint 5. Och sen så har vi anläggningen där man tillför sprängämnen vid Waypoint 6. Och sen så har vi 2 lagerbyggnader vid Waypoint 7 och Waypoint 8. Vi tar nästa. Viper gör som Colt och övriga flyger samlat till Waypoint 3. Och Viper är i den här flighten uppdelad i 2 rotrar, Viper 1 och Viper 2, där Viper 1 anfaller landningsbanan och Viper 2 anfaller SA2. Till sitt förfogande så har Viper 1 6 stycken MK82 och Viper 2 har 4 stycken CBU87. Primärt här är det ju då att slut landningsbanan är ju högsta prioritet, för att om ni har märkt i tidigare kampanjen så har ju då utgått både MiG-29 och MiG-25 från den här flygplatsen, så att våran underrättelse är ju att det finns ganska avancerat flyg. Och det vill vi inte ta upp i luften, för då ligger vi ju risigt till. Vi tar nästa. Ja, här är spaningsbilden, landningsbanan och SA2-batteriet som ligger strax norr om själva flygbasen. Vi tar nästa. Hornet, ja, flyger till Waypoint 3. Därför flyger man enskilt till målområdet, likt andra i Strike Package. Går mot kraftverket och petroleumanläggningen på Waypoint 5-8 och målpunkt 1-4. Vi tar nästa. Och här ska ni ju gå då mot de förädlingsbitarna där man tillverkar de olika produkterna, för att det är bedömt att det är de svåraste delarna av anläggningen att ersätta. Och till ett förfogande så har ni ju 4 stycken MK83er. Lix. Så där kanske det är bäst med ett litet dykanfall. Tillbaka lite. Det här har också problem. Det är väl att Package, Viper startar. Jag fattar, Vipers, ha kul. Package, Colt rör iväg, full fart. Roterar. Det blev lite slidigt på banan där. Jag behöver felsöka det vid ett tillfälle. Lås.
fick jag Hornet. Shoot or draw på EBK om 3, 2, 1. Stigning 15 grader mot brytpunkt 1. Vi försöker hålla oss någorlunda högt och sen så går vi ner under 2000 vid brytpunkt 1. Cold flight, kan man säga brytpunkt 2, vänt in. Hornet fly, passera brytpunkt 2, vänt in. Flight, accelerera efter attackfart. Men brytpunkten ställdes inte om som den borde, men jag borde vara okej i alla fall. Tog upp lite för tidigt bara. Alla flights är inget fel i ert område. Kör gå in för anfall. Punkt 5. Försvarseld vid målet. Håll två i broken. Kör på väg in igen. Glömde att det var fallskärmsbomber vi fällde. Två sekunder så har jag det här. Trodde jag det. Inga bomber i vägen. Gör så. Call 3, exfiltrera brytpunkt 9. Hornet 1, detta är Shooter, jag är tillräckligt träffad, jag tror att jag förlorat min motor. Vänta och ser, jag försöker ta mig hem. Low altitude, low altitude. Fisket är med dig, kommer upp bakifrån. Jag
hoppas att Shuru fortsätter 270, håller mig lågt. Jag vill inte navigera i onödan. Hur har siktat vad han tror är en SAM och han 1. Så